Välkomna till Look and Cook den 9 december. Det är den andra advent och idag ska vi göra pepparkakstryfflar. Till det behöver vi mjölkchoklad, vi behöver vispgrädde, vi behöver lite ljus sirap, lite honung, malen kanel, malen ingefära och lite kryddnejlika samt några klickar smör. Börja med att koka upp grädden tillsammans med malen kanel. Malen ingefära och lite krossad kryddnejlika. Även så tar vi honung. Och ljus sirap. Kokar upp båda. Under tiden hackar vi chokladen. Man behöver inte hacka ner det speciellt fint. Det kommer smälta med grädden och honungen. Men bara så man får lite mindre bitar. Då går det fortare. Sådär. Till det här receptet använder jag en mörk choklad. 70%. Ska man använda lite ljusare choklad till det här receptet så bör man ändra om lite receptet. För att det är mer fett. Det är mer kakofett i andra choklader än mörk. Men det går ju såklart att göra. Vi väntar på att grädden ska koka upp här. Tillsammans med kryddorna. Så, nu kokar grädden här. Låter den koka ihop med kryddorna. Slå den varma grädden över honungen och sirapen som också är varm. Tillsätt sedan chokladen. Rör försiktigt med en spatyl. Och dra bort den från värmen. När chokladen är alldeles smält så klickar ni i smöret. Smöret ska vara rumstempererat, ganska mjukt. Ser man att chokladen börjar separera, tillsätt lite vispgrädde. Bara lite grann så att den går ihop. Blir chokladen mycket stabilare. Sådär, nu är tryffelsmeten klar. Jag kommer fördela upp den här smeten på en tallrik med hjälp av lite plastfilm. Plastfilmen gör så att tryffelsmeten inte fastnar i tallriken och imorgon när vi ska skära den så är det mycket enklare att ta av den. Se till så att det inte blir några bubblor. Släta ut plastfilmen ordentligt. Sådär. Pepparkakstryffel med smak av kanel, ingefära och kryddnejlika. Jag kommer att sätta in den här i kylen nu över natten och imorgon kan man ta ut den och skära den i kuber eller tårtbitar. Egentligen hur man vill. Det är egentligen bara en kakgrund kan vi säga.
Det är väldigt gott och krossa lite pepparkakor och sprinkla på, eller varför inte rulla dem i. Passar perfekt till julgodiset. Det här är 9 december, Look and Cook. Tack och hej.